Jag står här med Elin Jensen och Pelle Söderlund som är oppositionsråd i Region Örebro län. Idag har ni haft regionfullmäktige. Vad tog ni upp från Sverigedemokraternas sida idag? Och bland annat hade jag med en motion och en interpellation. Motionen handlade om högkostnadsskyddet, att införa det digitalt i regionen. Vi vet ju alla hur man ska hålla reda på alla lappar och allting. Det är inte lätt. Och när vi digitaliserar allting annat så vore det ju bra att göra det med här också. Motionen ansågs besvarad av majoriteten och det godtog jag för att de har börjat med ett system som gör att det här kommer bli digitaliserat. Patientavgifterna har minskat med 500 000 från förra året, läste jag någonstans. En förklaring kan vara, stod det, att fler betalar via faktura och att det då är systemet som håller ordning på det här när man uppnått frikort. Och då betalar inte folk in för mycket pengar i avgift och det är ju alltid bra. Sen interpellationen, det är en fråga. En motion är mer att man har ett förslag som man vill genomföra. Interpellation är en fråga och det handlar om nolltolerans mot oskuldskontroller inom vår region. I hederskulturer så är det en flickas oskuldscentral. Hon ska vara orörd när hon gifter sig eller gifts bort och helst ska hon blöda på bröllopsnatten. Mödomshinnan är ju som alla vet en myt, den finns inte. Ja, svaret jag fick var jag inte helt nöjd med för jag fick egentligen inga svar. Till exempel så svarades det att de här kontrollerna utförs inte, alltså oskuldskontrollerna utförs inte, men vi kontrollerar inte om de gör det. Oskuldskontroller utförs inte och det skrivs inte heller oskuldsintyg inom våra verksamheter. Hur vet ni det? Kontrolleras detta? Lagarna ska följas naturligtvis. Det skulle de även på de här ställena i Kalla fakta. Och dessutom så vill jag veta hur ofta förfrågningar om oskuldskontroller förekommer. Och det kunde hon inte säga mer än att det förekommer väldigt sällan. Allting är relativt. Det kan vara en gång i månaden eller en gång var tredje år. Men det hade hon inte svar på. Och bara att frågan ställs i vården är allvarligt. För det här är ju en mycket större ur ett mycket större perspektiv. För vad händer med det här barnet eller kvinnan, kan vara över 18 år också, efteråt. Men problemet är ju att frågan kommer upp där. Och då undrar jag, när den kommer upp, vad gör personalen då? Säger de att nej, vi gör inte så här och sen släpper de det? Eller görs det en orosanmälan? För som jag sa, bara att frågan kommer upp är ju inte bra. Så hade vi ju energi- och klimatprogrammet också som skulle antas idag. Och där yrkar vi på återremiss för det är ett program som skulle drabba landsbygden väldigt, väldigt hårt. Om det programmet skulle bli verklighet år 2030, då kommer fler lantbrukare att producera naturbeteskött. Men de kommer inte kunna leverera det till städerna för vi har minskat andelen transporter. Det finns inga transporter att få. Så det mesta kommer bara kunna köpas direkt från lantbrukaren. Men det är ju också lite knepigt för hur ska folk ta sig dit då? Ja, 30% kommer att kunna ta biogasdriven kollektivtrafik, tåg eller båt för att köpa lantbrukarnas produkter. Men lantbrukarna kommer också ha problem med leverans av foder och utsäde. För vi har ju minskat transporterna. Så vi får inte ut det som de kräver för att producera sina varor. Men det finns ju en lösning för lantbrukarna. De kan ju flyga in det, för flyget nämns ju inte alls i det här programmet vad jag har sett. Och då, om man flyger in och släpper det, då transporterar man inte varorna i länet utan över det, så det kanske funkar. Men de som bor i Örebro, de kommer ju alltid kunna ta cykeln eller den biogasdrivna bussen till flygplatsen, för där kan vi ju köpa importerat kött, eftersom flyget, det nämns ju inte i det här. Som det är idag så ska man bland annat minska på transporter i länet. Så det står inte att man ska minska på ett visst bränsleslag inom transporten, utan man ska minska transporter totalt. Och det tycker vi var väldigt, väldigt tokigt och det skulle drabba landsbygden. Det står bland annat om transportsnålt resande i det här programmet. Jag har googlat det uttrycket. Jag hittar inte det någonstans när jag googlar. Det jag hittar är transportsnåla samhällen eller städer, transportsnåla städer. Och det kan jag förstå att man kan minska transporterna inom en stad genom att effektivisera dem. Men ut mot landsbygden där det redan är ineffektiva transporter så blir det väldigt svårt. Sen sa du att jag inte nämnde några bra saker. Jag kan nämna att det finns bra saker. Jag sa det också i början att det finns bra saker i det programmet. Bland annat nämns fjärrvärme, närvärme, restvärme och restkyla. Det är någonting som vi ser exempel på uppe från Linde Energi som har väldigt lyckade satsningar och startar nu en ny sån satsning förutom Korsnäsfabriken.
så går man på Global Castings uppe i Guldsmedshyttan och får restvärme där och förser hela Guldsmedshyttan och Storum med värme. Jättebra initiativ och sådana jättebra. I programmet nämner man också att man vill öka livsmedelsproduktionen i länet men minska insatsvarorna. Och det här skulle ju vara väldigt svårt för de som odlar ekologiskt idag, där man tvärtom behöver mer insatsvaror för att få samma produktion.